Det vi gör här är alltså att vi sjunger lite hyllningsvisor till de olika partiledarna så här inför valet. Ja, precis. Nu har turen kommit till Göran Hägglund, Kristdemokraternas partiordförande. Och Kristdemokraterna har ju traditionellt en väldigt konservativ inställning. Men det har de ruckat lite på nu och tycker att alla typer utav idéer och tankar ska få komma fram. Även lite så här helt galna idéer som typ kristendomen. La la la. Längre på Gud. Det är mest på Blocket som vi har våra bud. Vi svenskar, vi är något av en oandlig sort som älskar abort. Men det finns ibland oss här en gammal relik som har integrerat Gud i sin politik. Dessutom har han gjort sig själv till språkrör och tolk åt verkliga folk. Hej Göran Hägglund! Varje söndag i kyrkan du går, Göran Hägglund. I verkligheten, hur många gör så? Hur många gör sig i verkligheten? Ja. Göran Hägglund. Det här med verklighet är inte din grej. Nej, nej, nej. Göran Hägglund. Min sång är till dig. Göran tycker homosexuella får vara. Inte då som kristna högen i USA. Men Hägglund, han är något av en Jekyll and Hyde som bojkottar Pride. Hej Göran Hägglund! Du är välklädd med trimmad figur, Göran Hägglund. Du är själv lite gay, eller hur? Visst är det lite gay, Göran? Göran Hägglund! Du gillar Jesus och han var väl gay? Eller har jag missförstått? Göran Hägglund! Vår sång